الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه أشهد أنه أدى الرسالة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد عباد الله، الحق تبارك وتعالى ما ترك خيرا إلا ودلنا عليه عن طريق المصطفى صلى الله عليه وسلم، آيات كونه والكتاب المبين. لكن عندما لا يدخل الإيمان القلب وحقيقة الإيمان، عندما نبتعد عن الدين شيئا فشيئا، عندما نتمسك بغير الله تبارك وتعالى، عندما نعتصم بغير الله تبارك وتعالى، تأتي المصائب وتأتي الامتحانات. وكل هذا لما قلته في الأسبوع الماضي: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. في الأسبوع الماضي تكلمنا عن موضوع هو من في الأهمية بمكان، ألا وهو المرض، هل هو ابتلاء أم امتحان؟ ابتلاء من الله تبارك وتعالى فقط ليبلونا هكذا، أم هو امتحان ليرفع درجاتنا؟ هل هو عقوبة أم هو رحمة من الله تبارك وتعالى؟ وكنت والله على ما أقول شهيد، كنت أود أن أكمل هذا الموضوع، لأن الموضوع واسع جدا، والأمراض واسعة جدا، والابتلاءات واسعة جدا، لكن الله تبارك وتعالى قدر لنا شيئا آخر، موضوعا آخر، هو من باب الابتلاءات وهو كذلك من باب الأمراض، لكن هذا نوع جديد من المرض. هذا المرض اسمه حب الدنيا، هذا المرض اسمه حب الجاه، هذا المرض اسمه حب المنصب، هذا المرض جعلنا نبتعد عن الله تبارك وتعالى. ولو نظرنا نظرة واحدة إلى الخلف لوجدنا أن الله تبارك وتعالى ما جعلنا نخرج من بيوتنا وأوطاننا ونترك أهلنا ونترك ممتلكاتنا إلا باحثين عن مكان آمن، إلا باحثين عن مكان يقام به العدل، إلا باحثين عن مكان يكون الإنسان مطمئنا في حياته وعلى دينه وعرضه وعلى أطفاله. لكن هذا الوضع الذي أتينا به إلى هذه البلاد أعطانا من الحرية وأعطانا من المجالات ما لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى، فدخلنا بمرض جديد. هذا المرض لعل الإنسان لا يعترف أنه مرضا، كمن يصاب بمرض السكري أو بمرض الضغط أو بمرض القلب أو بأمراض أخرى، ذاك الإنسان يذهب إلى الطبيب. وعندما قال النبي عليه الصلاة والسلام: ما أنزل الله داء إلا وأنزل معه الدواء، تداووا عباد الله فإن لكل داء دواء، فالنبي عليه الصلاة والسلام، وهذا يدخل في تفسير هذا الحديث، النبي عليه الصلاة والسلام
عندما تكلم عن المرض وقد أوتي جوامع الكلم صلوات ربي وسلامه عليه، لم يتكلم فقط على الأمراض البدنية، لكنه كذلك تكلم عن الأمراض النفسية، وتكلم عن الأمراض التي تدخل في حب الدنيا، تكلم عن جميع ما يسمى بمرض. أتينا إلى هذه البلاد نبحث عن شيء ما، فلماذا نتعدى هذه الحدود؟ لماذا ننسى الله تبارك وتعالى الذي أخرجنا من بلادنا، الذي أخرجنا من بيوتنا، الذي أنقذنا وأطفالنا، ونبدأ نتحاكم إلى الطاغوت، نبدأ نتحاكم إلى شرع غير شرع الله تبارك وتعالى؟ والحق تبارك وتعالى أمرنا أن نتحاكم لله. يا أيها الذين آمنوا، الله تبارك وتعالى ينادينا ويطلب منا إذا تنازعنا بشيء أن نرجع إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم. فالرجوع إلى الله تبارك وتعالى موجود بين أيدينا في المصاحف، وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم. إن كان محمدا قد مات فإن دينه لم يمت، فإن سنته عائشة إلى يوم القيامة بإذن الله تبارك وتعالى. هذا هو القانون، هذا هو الشرع الذي يريده الله تبارك وتعالى منا. كيف بنا ونحن نذهب إلى الشرطة، ونذهب إلى الحكومة، ونذهب إلى مؤسسات مختلفة فقط من باب الانتقام، وفقط من باب لذة النفس، فقط لأشبع هذه الشهوة في داخلي؟ والنبي عليه الصلاة والسلام قال: المؤمن وأخو المؤمن لا يسلمه، لا يسلمه. فهذا مرض كذلك. وكيف هذا إذا تدخل في هذا المرض النساء؟ فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال: ما تركت من بعدي فتنة هي أشد على الرجال من النساء. ما تركت من بعدي فتنة هي أشد على الرجال من النساء. فكيف بك يا رجل وأنت في هذه البلاد؟ فكيف بك يا رجل وأنت في هذه البلاد تترك ذمام الأمور لامرأة حتى تتحكم بك وبأطفالك وبمصيرك وبإحساسك وبتصرفاتك وبكلامك؟ كيف بك من قول النبي عليه الصلاة والسلام: اتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن فتنة بني إسرائيل كانت في النساء، بدأت في النساء. فعلينا عباد الله أن نتقي الله تبارك وتعالى، هذا المخلوق الجميل الذي حبب إلى النبي عليه الصلاة والسلام، من أجمل ما خلق الله، حتى لا يعتقدن النساء أني أعتدي عليهن. فما أقول إلا ما قال الله، ولا أقول إلا ما قال النبي عليه الصلاة والسلام. فأنا لا أدين في الله إلا دينه سبحانه وتعالى، وأنا أقف بين يديه يوم القيامة أسأل عن هذا الكلام. لكن علينا يا عباد الله أن نتقي الله تبارك وتعالى. إن كنت رجلا حقا فلتسكت زوجتك، إن كنت رجلا حقا فلتسكت طفلك، إن كنت رجلا حقا فلتسكت ابنتك، حتى لا يتعدوا، حتى لا يتكلم علينا أعداء الدين، حتى لا نشغل من لا يؤمن بالله تبارك وتعالى، حتى لا نبعد أهل هذه البلاد عن هذا الدين، عن هذا الدين، نعم عن هذا الدين الحنيف. لأننا والله الذي لا إله إلا هو، لأننا والله الذي لا إله إلا هو، لو تركنا الإسلام فقط إلى إذاعات وإلى تلفاز ينقلها غير المسلم لغير المسلمين لدخل في دين الله ما لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى. لكن هؤلاء الشعوب الذي لا ينقصهم إلا قول لا إله إلا الله، يرون من المسلمين ما لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى، فيدخل الشك في قلوبهم، فيدخل الشك في قلوبهم، فيبدأوا يتفكرون ما الذي جاء بهم إلى هنا؟ لو عندهم عدل في بلادهم لما أتوا إلى هنا. ما الذي جاء بهم إلى هنا، إلى مكان الشرطة؟ لو عندهم عدل في بيوتهم وفي دينهم وفي ممتلكاتهم ومع أطفالهم ومع زوجاتهم ومع رجالهم لما جاءوا إلى هنا. الدين المعاملة، الدين المعاملة. عندما تأمر امرأة زوجها ألا يتكلم مع أقربائه ويطيعها، ويطيعها، أي رجل أنت؟ أي رجل أنت؟
المشكلة الكبيرة أنك عندما تطيع امرأة مرة واحدة فلا تستطيع ألا تطيعها في المرة الثانية، وإذا أطعتها في المرة الثانية فأنت عبد عندها ولست عبدا لله تبارك وتعالى، لأن الله تبارك وتعالى قالها في كتابه في سورة النساء: الرجال قوامون على النساء، الرجال قوامون على النساء. فكيف بنا يا عباد الله؟ هذا مرض، نريد أن نتعالج من هذا المرض، نريد أن نتعالج من هذا المرض. عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه عندما صعد إلى المنبر قال: من هذا عمر؟ لا أقولها بالنص لكن في المعنى، من هذا عمر؟ كان ولدا يرعى الغنم، يرعى الغنم في مكة، لولا الإسلام لما كان عمر على ما هو عليه. متى قال هذا الكلام؟ عندما شعر بالعجب في نفسه: أنت أمير المؤمنين. فأراد أن يذل تلك النفس والتابعين وتابع التابعين. جاهدت نفسي 40 سنة حتى استقامت لي. المرأة إذا أطعتها، أخي الفاضل أقولها بصراحة، إذا أطعت المرأة لن ترضى عنك قط، لن ترضى عنك قط، لأنها تريد شيئا آخر، وفي النهاية لن، أنا أقولها لن تستطيع أن تؤديها ما تريد، فتبدأ الهدم، ويبدأ الهدم وتبدأ المشاكل وتبدأ النزاعات، وفي النهاية من الذي سيدفع ذلك الثمن؟ الأطفال، الأطفال. فعلينا عباد الله أن نتقي الله تبارك وتعالى، نتقي الله تبارك وتعالى، ونرجع إلى هذا الدين الحنيف الذي لا يريد الله تبارك وتعالى لنا إلا الخير عن هذا الدين. فهذا مرض علينا أن نتعالج منه. كيف نتعالج من هذا؟ الحل سهل جدا، أن نؤدب هذه النفوس، أن نعلمها على حب الله تبارك وتعالى. لو علمت تلك النفس حقيقة الإيمان، وهو الركن السادس من أركان الإيمان، لو علمت هذه النفس حقيقة ذلك الركن أو الركنين، يوم القيامة والقدر، لو علمنا حق العلم وحق الإيمان دخل في قلوبنا هذا الإيمان بأننا سنقف يوم الله، يوم عند الله تبارك وتعالى يوم القيامة، سنقف يوم القيامة بين يدي الله تبارك وتعالى، وماذا سنقول لله تبارك؟ لو علمنا بهذا لتراجعنا إلى الخلف خطوة أو خطوتين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللوف بريس اوكتكسم هي تلكم الله سبحانه وتعالى بتكرهنم بيرهنم فلوتل سي اوكبيرهنم يل يو فيتنر تنتفينس نوغن قدوم ذار دير كانوتم الله سبحانه وتعالى ويو فيتنر تبوفيت محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم عن شانر وكان سن دي بو سن دي بو دت محمد صلى الله عليه وسلم بوفيت محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم بارم هتي هتن محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم بابا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم من محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم Varför jag nämner alla de här egenskaperna? För att jag tänkte gå vidare med det ämnet som vi påbörjade förra veckan. Och jag skulle egentligen ha lagt det här ämnet idag, några veckor senare, som en sammanfattning på just det ämnet som vi påbörjade. Och det är sjukdomar. Varför Allah subhanahu wa ta'ala prövar oss med sjukdomar? Vad är meningen med sjukdomar? Varför Allah subhanahu wa ta'ala låter mig få uppleva en viss del och han ännu mer och hon ännu mer? Vad är meningen? Vad är vitsen? Och då har vi börjat komma in i det här ämnet förra veckan. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som inte har lämnat någonting, Allah subhanahu wa ta'ala säger till oss i Koranen att han är vår förebild.
Vi får ha tålamod med mig om inte jag nämner verserna för tidens skull. Allah säger att han är förebilden. Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska efterlikna honom och följa honom. Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska vända oss till Allah och därefter profeten Muhammad s.a.w. om vi hamnar i tvist. Allah subhanahu wa ta'ala vill rädda oss från mörkret till ljuset. Hur kan vi göra det? Genom att verkligen tro på det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Där Allah subhanahu wa ta'ala säger tydligt och klart i Koranen. Och troende, tro på Allah och sändebudet. Yu'tikum kiflain. Allah subhanahu wa ta'ala förklarat oss vad han kommer att ge oss. När vi tror på Allah och sändebudet. Och vänder oss till Allah och sändebudet. Det är inte till för mig eller dig. Att vi ska ha någonting emot Allahs ord. Eller profetens ord. Det är det som är tanken. Så ämnet idag kommer att vara väldigt känsligt om inte vi börjar grunda den på kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Där han säger tydligt och klart, ingen av er blir rätt troende, ingen av er uppnår rätt grad av iman, ingen av er kommer att vara en sann muslim. Det innebär den. För han älskar mig, eller hon älskar mig, profeten Muhammad, mer än sig själv, mer än hela jordklotet, mer än alla människor. Mer än allt. Och jag vill inte gå in nu vad Umar ibn Khattab gjorde och hur han funderade och han gick tillbaka. Vi känner till det allihopa. Det är dags för oss idag. Wallahi, det är dags för oss idag att implementera, sätta den i praktiken. Vi har haft för mycket teori. Nu är det dags att gå till praktik. Allah subhanahu wa ta'ala, han vill se praktiken från oss. Han vill inte bara höra att du är troende och jag är troende. Det räcker inte. Han vill se detta i praktiken. Han vill uppleva det. Allah subhanahu wa ta'ala vill dit och mitt bästa. Vad är det som har fått oss fly från våra länder? Vad är det som har fått oss lämna våra hem? Vad är det som har fått oss att lämna vår familj och våra släkter? Vad är det som har fått oss att komma till ett land där det är kallt? Vad är det som har fått oss att lämna allt och starta ett nytt liv? Det är rättvisan. Tillbaks till Sira. Vi går tillbaka 1400 år tillbaka. Vad är det som fick profeten sallallahu alaihi wasallam skicka en grupp av muslimerna till Habasha, Abyssinien? Vad är det han sa? Inna fiha malikan la yuzlamu 'indahu ahad. Där finns en kung som är rättvis. Ingen blir illa behandlad, felbehandlad hos honom. Allahu Akbar. Och det är precis den anledningen. Vi har lämnat våra hem. Vi har lämnat våra länder. Vi har lämnat allt bakom oss för att starta ett nytt liv. Vi kommer hit och så får vi en ny sjukdom. Vad är det för sjukdom? Är det sockersjuka? Nej. Blodtryck? Nej. Problem med hjärtat? Nej. Diskbråck? Inte det heller. Koncentrationsproblem? Inte det heller. Det är kärleken till den här dunja. Det är hämnd. Hon har snackat dåligt om min man, så jag ska snacka dåligt om hennes man. Och så kommer männen att bråka med varandra. Om inte de börjar boxa varandra och slå varandra. Till slut blir hela systemet inblandat. Och vad har vi gjort? Ingenting. Allah subhanahu wa ta'ala genom profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam säger tydligt och klart i sin sunna, i sin sira. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han säger tydligt och klart i sin sunna: jag har inte efterlämnat mig någon hårdare, värre, starkare, har mer effekt. Säg vad du vill på svenska. Jag säger inte hans ord, jag förklarar hans ord. Jag har inte efterlämnat mig någon värre prövning över männen än kvinnan. Eller kvinnor. Det är den största prövningen. Wallahi, det är den största prövningen någonsin har inträffat en människa. Det är att börja implementera det som sin fru vill. Jag säger det helt öppet. Wallahi, om jag hamnar i fängelset imorgon, jag är nöjd med det. Men jag måste säga sanningen. När man implementerar, jag säger inte lydnad, för att atta'a bil ma'ruf, att lyssna på sin fru om det är någonting gott, nice, go for it. Men om det är någonting som kommer ställa till problem och någonting som kommer ställa att man ska avbryta sitt familjeband och någonting som kommer att avsluta med att jag inte kommer se mina barn, någonting som avslutar med att jag hamnar bakom galler, vad är det för lydnad?
Vad är det för ma'ruf egentligen? Har du glömt att Allah subhanahu wa ta'ala gav dig mannen, ansvaret? Varför kallas du för en man? Varför kallas du för en man? För att du ska överväga det som är rätt och det som är fel. Varför kallas du för en man? För att du ska fatta rätt beslut i slutändan. Varför kallas du för man? För att det är du som kommer att tillfrågas om henne hos Allah subhanahu wa ta'ala, även om det är hon som har bett dig. Vad ska du säga till Allah? Ja, men Gud, det var hon som bad mig om det. Ja, har du ingen hjärna att använda? Om hon hade bett dig att hoppa från balkongen, hade du gjort det? Nej. Varför lyder inte du henne i den ena punkten, men den andra? Så mina dyrbara syskon, vi har flytt och lämnat allt och startat ett nytt liv. Det är dags att börja starta da'wa för Allah subhanahu wa ta'ala. Visa kuffar vad det är för religion vi har med oss. Visa kuffar. Men när vi i skolan säger, eller våra barn i skolan säger, islam är räddningen till hela världen. Men de säger något annat av islam. Islam är den religionen som är giltig hos Gud. Men de säger inte människorna använder islam. Islam är det som vi behöver. Då blir det helt fel. Och inte nog med detta, subhanallah. Ännu värre när kvinnan, det här är sanningen. Och vi har snackat om det innan. När kvinnan sätter den här envisheten i hjärnan och går och anmäler sin egen man. Du har samlagat honom för en dag tidigare. Så går du och anmäler honom dagen efter. För vad? Han gör inte som jag vill. Hade du gjort detta, det här är fakta. Hade du gjort detta i ditt hemland? Nej, men här har jag möjlighet att göra det. Det är exakt de orden man hör. Det är exakt de orden man hör. En annan kvinna lämnar sina barn frivilligt till socialförvaltningen. Varför? Jag orkar inte med dem. Hon orkar inte. Vad ska du göra? Jag ska leva mitt liv och börja resa. La ilaha illallah. Det där problemet är, det är en sjukdom också. Vi måste förstå. Du som en man som har en kvinna med den här sjukdomen måste förstå. Och måste kunna behandla den här sjukdomen på rätt sätt. När du går till en läkare, han tar olika prover, olika blodprover och mäter olika saker för att komma fram till resultat. Du har Allahs bok och du har profeten sunna. Varsågod. Men vad är det du kommer säga? Jag har inte tid. Jag jobbar. Jag skaffar lite pengar. Jag måste ha lite cash. Jag måste ha en ny bil. Dina barn växer och allting försvinner. Och du vaknar en dag. Du har inte en människa runt omkring dig. Du har förlorat din religion och du har förlorat dina barn. Och du har förlorat din fru. Du har absolut inget annat. Och du sitter i ditt eget hem. Eller i hemmet. Hos hemtjänsten. Eller vad som helst. Du sitter där och sörjer och gråter över dina problem. Ingen kommer tycka synd om dig. Ingen kommer tycka synd om dig. Till och med Allah subhanahu wa ta'ala kommer inte visa dig nåd eller rahma. För att det är bima kasabat aydikum. På grund av vad dina händer har handlat. Så det är dags, mina syskon. Wallahi, det är dags. Det är dags att gå tillbaka. Vi är trötta på detta. Anmäla hit, anmäla dit. Gå fram, gå tillbaka. Han har sagt, hon har sagt. Kuffar, har ingen religion. Bli osams. Kom överens på hur fint som helst dagen efter. De sitter och dricker kaffe. Två stycken kuffar som har gått och skilt sig. Det jag har jobbat innan. Han kommer krama henne. Bortse nu från halal och haram. Han kommer krama henne. Jaha, vad är det? Vem är det? Ja, det är min ex. Vi har två barn ihop. Kalas, det är färdigt. Han har gått sin väg. Och hon har gått sin väg. Men mentaliteten hos araber speciellt. Och alla muslimer allmänt. Jag ska se till att han ska åka tillbaka till Jordanien. Eller till Palestina. Eller till Somalia. Eller till Abyssinien. Eller till det landet han kommer från. Lika naken som jag har hämtat hit honom. La ilaha illallah. Hämnd, sjukdom, högmod, illvilja. Så att mina syskon, det är dags. Wallahi, det är dags att gå tillbaka. Vi har blivit ett hinder för islam. Vi har blivit ett hinder för islam. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel Muhammad. Han säger det tydligt och klart. Wa inta tawallaw yastabdil qawman ghayrakum. Om ni vänder ryggen till, han kommer byta ut er. Vad är det vi väntar på? Att Allah subhanahu wa ta'ala ska byta ut oss? Och vi dör och vi hamnar i helvetet. Och vi kommer säga till Malik. Ängel, vakten över helvetets port. Vad är det kommer vi säga till honom? Ja, Malik. Låt din Gud ta död på oss. Liqdi alayna rabbuk. Vi kommer inte få svar. Mina dyrbara syskon. Islam är inte att be fem gånger om dagen. Och bara ha slöja på sig. Och bara ha slöja.
bara på grund av min position så får inte jag lov att använda namn och peka ut. Jag kan ha en lista på 15 tjejer i Malmö som är gravida av zina, som har både niqab och jilbab på sig. Det är skandal, wallahi det är skandal. Det är dags att vi börjar handla. Folk som ber med oss i moskén, jag ska inte säga fem böner, men de ber med oss väldigt ofta i moskén, säljer droger till ungdomar i Malmö. Vad är det för liv vi har kommit till? Så att inte bara kvinnor tror att jag bara anklagar dem. Men de är gnistan. En kvinna kan få sin man att vara som en ängel. Och hon kan få sin man att vara som en motsatsen. Jag vill inte använda det här ordet på minbar. Motsatsen till ängel. Det är kvinnan alltihopa. Om en kvinna kan styra hemmet, wallahi, då kommer de ha ett lyckligt hem tillsammans. Men om hon hackar på sitt huvud som en fågel som bara hackar på hela tiden. Och bara, du har inte gjort, du har inte gjort, du har inte försvarat mig, du har inte gjort detta, du har inte gjort detta. Du har gjort det, du har gjort det, du har gjort det. Och så vidare, bara gå och gnälla och älta. Och vi vinner ingenting på det. Så mina syskon, det är dags att gå tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är dags att frukta Allah subhanahu wa ta'ala. För att frukta Allah subhanahu wa ta'ala, det är mellan dig och Allah. Det är inte vad folk, att folk ser det komma till moskén och ber, det är bra. Det är för människornas skull. Men för Allahs skull, det ska vara mellan dig och Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss i det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hjälpa oss för att vara muslimer som bevisar och visar islam för icke muslimer. Amin, amin, amin. Allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wasrif illahumma anna sharra ma qadayt innaka subhanaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la ya'izzu man adayt wa la yazillu man walayt تباركت ربنا وتعاليت اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا يا أرحم الراحمين اللهم اهدي بناتنا اللهم اهدي أطفالنا اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا فإنك الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا يا بديع السماوات والأرض يا من يقول للشيء كن فيكون نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا وأن ترحم أبائنا وأمهاتنا ونسائنا وأطفالنا وكل من له حق علينا يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا لأحسن القول اللهم اهدنا لأحسن القول اللهم كن عونا لإخواننا في كل مكان اللهم كن عونا لإخواننا في كل مكان اللهم كن عونا للمستضعفين اللهم انصر المظلوم يا أرحم الراحمين اللهم انصر المظلوم يا أرحم الراحمين اللهم انصر المظلوم يا أرحم الراحمين اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم وأنتم لا تعلمون وأقم الصلاة